gången så när det kommer att flyga från Hamburg. Samt håller mobiltelefonen och annan elektronisk utrustning inline. Om du vill använda den. Detta gäller till skylten med säkerhetsbältet i strikt. Vi ber dig vara försiktig när du öppnar bagagehyllan så att inget bagage faller ut. Förlösningen till oss först när du kommer till ett rapport. Kapten med besättning hoppas att du haft en trevlig flygning med SAS och Starlight. Vi tackar för den gång och på återseende. Ladies and gentlemen, a warm welcome to Oslo Airport, where we have landed 15 minutes ahead of scheduled arrival time. For safe tourism, please remain seated with your seatbelt fastened in the second table upright. The aisle and emergency exit free from cabin baggage, mobile phones, and other